livet är fyllt av massa problem. Som att få slut på surf, försöka bli modeinfluencer, avleda lärare och klura ut hur många jag kan bjuda på min fest. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin! Min kompis Issa, hon har inte lämnat in matteläxan och nu kommer matteläraren. Hur ska jag avleda henne? Vet du vad det här är, Hanna? Ett äkta triangeldrama. Vi ska lösa det här med hjälp av geometri, vinklar och köttbullar. Vi börjar med förutsättningarna. Issa, du och läraren bildar en rätvinklig triangel där du står i den räta vinkeln. Vinkeln i Issas hörn är 65 grader. Vi kan nu beräkna vinkeln i lärarens hörn med hjälp av triangelns vinkelsumma. Triangelns vinkelsumma är 180 grader, så vi tar 180 minus 65 grader som är vinkeln i Issas hörn, minus 90 grader som är vinkeln i ditt hörn. Och då får vi att vinkeln i lärarens hörn är 25 grader. Okej, 25 grader, nästa steg. Nästa steg är att få läraren att vrida på huvudet. Lärarens synfält är 130 grader, så vinkeln mellan Issa och det som läraren tittar på måste vara mer än 65 grader. Vi satsar på 70 grader så att läraren säkert inte kan se Issa. Toppen! Okej, vi har grader, vi har vinklar, men köttbullarna då? Här tar vi hjälp av köttbullen. Vi vill ju inte att läraren ska se Issa, så därför föreslår jag lösningen kasta köttbulle. Du ska alltså kasta köttbullen så att läraren fokuserar på den. Rakt på nosen bara, pang! Nej, inte direkt. Du skulle ju kunna prova att kasta köttbullen så att läraren vrider på huvudet. Eftersom vinkeln mellan Issa och läraren är 25 grader så behöver vi få läraren att vrida på huvudet 45 grader. Ja, ah, vrida på huvudet. Ja, det låter ju bättre. Men var ska jag sikta då? Ja, men kolla här. Du har en vägg på din vänstra sida. Jag tänker att du ska kasta köttbullen på väggen, men vi måste räkna ut var du ska sikta. Du kan dra en linje från väggen till läraren så att vinkeln mellan läraren och väggen blir 90 grader, en rätvinklig triangel. Eftersom vinkeln som är markerad med V tillsammans med vinkeln mellan dig, läraren och träffpunkten blir 90 grader, så måste även V vara 45 grader. Med hjälp av triangelns vinkelsumma kan vi nu räkna ut vinkeln vid träffpunkten på väggen. 180 minus 45 minus 90 är lika med 45. Var ska jag sikta då? Ja, just det. Om två vinklar i triangeln är lika stora så är triangeln likbent. Kolla hur långt från väggen läraren står. Du ska sikta på den punkt på väggen som är lika långt från triangelns räta vinkel som läraren är. Lycka till. Tack.